Emir Smajic, du provspelar med VSK Fotboll, har tränat några pass med laget och spelade i kvällens match mot Skiljebo som tyvärr slutade med förlust 0-2 efter att de nätade på två hörner. Vad har du att säga om matchen så här kort efteråt? Ja, vi förlorade med 2-0, så jag kan inte vara annat än besviken faktiskt. Och om du utvecklade själva matchen i sig, hur upplevde du den? Ja, jag tycker först och främst att vi inte följer matchplanen som vi får av Erik. Vi är inte konsekventa i vårt spel och vi spelar mot ett division 2-lag. Vi borde äga den här matchen och borde ha massvis med avslut och göra några mål, tycker jag. Så vi borde få bättre tryck på dem än vad vi gör. Varför vi inte får det är framförallt för att vi vänder tillbaka allt för mycket när vi väl har bollen på mittfältet. Istället för att slå den mellan deras lagdelar, mellan deras backlinje och mittfält, som vi hade planerat redan innan. De gånger vi gör det blir det farligt. Och allt för sällan när jag tar emot bollen i den ytan så har jag få alternativ att spela tillbaka den på. Så kortfattat tycker jag att vi inte följer matchplanen. Din egen insats, och du hade naturligtvis svårt att komma till just på grund av de saker du nämnde, men när du väl fick bollen i din närhet, hur kändes det då? Det kändes bra. Det är mitt fjärde pass på 4 veckor, så, men det känns bra. Konditionen är inte riktigt på topp, så jag var rätt slut i andra halvlek. Men det kändes bra. Jag tycker jag slarvar väldigt lite. Tar emot bollen och håller i den och får några frisparkar och vinner det mesta på huvudet. Sen blir det inte så mycket farligt efter det, precis som jag sa till dig. Jag får få gånger då jag kan spela tillbaka den på rätt spelare som sen ska slå den vidare. Så där stannar det oftast till. Du, de senaste veckorna, du säger du inte tränat så himla mycket. Hur har de sett ut för dig skademässigt och sådär? Jag har haft en liten skada de senaste 3 veckorna. Jag hade en liten muskelbristning i höftböjaren, vilket har gjort att jag inte har kunnat träna fotboll. Så jag har tränat rehab näst. Så jag började faktiskt förra veckan med VSK. Jag körde min rehab här i 3-4 dagar. Jag fick träffa deras sjukgymnaster som hjälpte mig. Och sen körde jag 2 pass. I fredag körde jag. Och sen 2 pass nu då. Har ni talat någonting om hur det kommer att se ut framöver i veckan här? Ja, vi sa att vi skulle ha en dialog efter matchen, jag, Erik och Haji, så vi får se vad vi kommer att göra. För på lördag så väntar ju match mot Sirius, ditt gamla lag. Mm. Hur skulle du se på att spela den matchen? Ja, det är klart att det alltid är kul. Jag har redan spelat mot den en gång. Nu efter att jag gick därifrån, det var med syriska, det var jättekul faktiskt. Men absolut, det skulle vara en jätterolig match att spela igen. Att ta lite revansch. Kan du berätta lite kort bara om tiden i Sirius? Hur var det för dig? Du kom dit från GUSK. Jag kom dit från GUSK, från division 2. Första året hade jag lite skadeproblem eftersom nivån var lite högre. Så jag hade svårt att komma in där. Fick spela en del trots allt. Då drog på mig en till skada till sommaren där. Så jag hade lite små skavanker den säsongen. Förra säsongen gick det allt bättre. Fick spela en del, rätt många inhopp hade jag. Inför den här säsongen så kom vi helt enkelt inte överens om en förlängning. Och jag kände att jag ville leta mig vidare, testa något nytt, någon ny stad bland annat. Och den typen av spelare där, du är ju rätt lång och även ganska snabb, stämmer det? Mm, absolut. Har du några mer kvaliteter som en forward bör ha? Ja, det tycker jag. När jag är i form så kan jag hitta mål också. Men framförallt så är det att jag är stor och stark och har fart. Och spel i VSK Fotboll här på Swedbank Park, hur skulle du se på det? Det är jätteintressant. Det är en fin klubb med bra historia, bra fans har jag hört och sett bland annat. Jag trivs jättebra med tränarna och spelarna har välkomnat mig jättefint. Och allting runt omkring känns också väldigt bra. Så det är en intressant klubb. Det är det.